Tjo! Havit, då är vi live igen och det var några dagar sedan nu. Men som sagt, det är Weekend League som gäller alltså. Får vi se hur långt jag orkar spela, för fan, jag gillar inte det här nya uppdateringen alltså. Anton Aldén inne, tjo! Dennis, Swedishman. Vi har Lienberg, Hugo. Vi har Dullen, Jesper, Filip, Johansson, Max, Viggo, Willy Games, Villevla, Sebbe, Billy, Emil, Oscar, Pro Ninja Gaming, Cactu Team, Billy, Erik, Viggo, Hugo, Jonas. Hur mår vi chatten, allt bra med alla? What's up? Lajka! Ja, alla som kommer in nu kan redan nu droppa en tumme upp tycker jag. Nej, helt ärligt, nu har ju ni antagligen kört den nya uppdateringen ett tag. Vad tycker ni om den? Jag kan säga, mina åsikter är ju, det här är fan bajs alltså. Jag är så jävla skit på spelet alltså. Eller jag är inte skit, men alltså det är så mycket BS-mål. Det är helt galet. Just det, 8-2, vi ska ändra det också. Kommer Higuain bli once to watch i Chelsea? Jag antar det. Notification squad. Ja, det är fint, Villula. Fint att se. Just det, det var... Jag ska kolla var jag går. Jag tror jag går 12-7. Det kan stämma, va? Eller går jag 12... Ja, 12-7 måste jag gå. Så jag vet inte fan om jag ens kommer lira klart den här weekendligan. Alltså, vi satsar på guld 3, typ. 12... 7. 7, du är fan bäst. Hugo, du är bäst. Jag bor i Jönköping. Hey, nice. Det är inte så långt ifrån mig. Jag bor i Motala, så det är typ en timme bil. Ska bara ta och fixa lite grejer. Just det, jag måste byta internet också. Ja, just det. Ja, det kan nog behövas tror jag. Med tanke på alla jävla disconnections. Öppnar ni flik så. Det är måndag. Stämmer, Max, det stämmer. Är det många som är i skolan och kollar, eller är ni hemma? För är ni i skolan, då får ni fokusera på ert skolarbete alltså. Jag bor i Färgelanda. Ingen aning om vart det ligger. Jag inte vill öppna mina guld 1 VL. Jag kommer svara alla som har skrivit till mig på Instagram i morgon eller ikväll. Så har du weekendlig belöningar och vill att jag ska öppna dem i stream. För den här veckan blir det stream. Jag tänker att jag drar igång streamen lite senare än normalt. Men runt 4 tänker jag att vi drar igång i stream. Så vill du att jag öppnar dina weekendlig rewards, så är det bara att skriva till mig på Instagram, så svarar jag dig på ikväll eller imorgon. Och då är det guld 3 plus som gäller. Och ni får även skriva i ert meddelande vad ni kom för rank, så att jag vet. Tacka CR7 och Aguero, Team of the Week. Aguero! Är det riktigt fint alltså. Det enda som var skit var att en kompis hade han i Fantasy Premier League som kapten. Så han gick ju om brutalt alltså. Har det inte gått bra? Nej, men alltså, grejen är att jag tycker inte om gameplayt alltså. Jag tycker att... alltså jag funderar nästan på att göra en video i mina åsikter om allt. För alltså, jag säger, gameplayt i sig är inte dåligt, men... Det är bara alla mål man släpper in i BS och alla mål man gör i BS, och det blir inte kul att spela då. Jag är hemma, förslutade tidigt idag, kolla på film i skolan, ej skönt. Fan, börjar med film redan nu? Fan, du brukar alltid vara så innan lov. Så här, lektionen innan man gick på lov, bara, vi kollar på film idag va. Gör en video om gameplay, det kan vara så att jag gör det, vi får se lite. Imorgon har jag utelag. Aguero! Higuain och Hazard kanske också får. Ja, Hazard var riktigt bra alltså. Higuain med 2 mål också så. Är hemma och magsjuk. Kappa E, du får ta och krya på dig. Nationella imorgon. Nationella alltså. Fan vad jag hatar det alltså. Alltså jag bara säger det. Ta nationella med en nypa salt. Jag bara säger det. Stressa inte upp i för det. För så viktigt är det inte. För jag alla stressar upp sig alldeles för mycket för det alltså.
Tjena mannen, hoppas allt är bra med dig. Det är bara fint här Jim, hoppas allt är bra själv. Timmy, tyvärr jag orkar inte söka upp vart det ligger, men får väl kolla, eller kolla in någon annan gång kanske. Vi har faktiskt två packs här. Jag vet inte om jag ska öppna dem nu eller om jag ska vänta lite tills det rullar in lite mer tittare kanske. Tack en nationella prov imorgon. Nej fy fan, vad är det för prov då? Vad är det för så här, del? För jag vet ju många som alltså det är ju många olika delar, det är svenska, engelska och matte antar jag eller? Jag tror inte, eller det beror ju på vilken klass ni går i också, men är det nian så är det ju många fler ämnen, men är det lägre åldrar då är det ju ja, lite annat svenska. Aj. Jag får säga så här, jag får säga lycka till er som har det alltså. För som sagt, stressa inte upp er för mycket. Är det nians svenska eller nationella, då är det ganska viktigt för att man måste få betyg liksom för att gå ut. Men är det tidigare åldrar då, det är chill alltså. När ni kan fejla, det gör ingenting. Jag blev faktiskt inte godkänd i nationella på vissa delar. Men jag klarade ju liksom själva allt, eller vad säger man så här? Jag klarade själva totalbetyget när man räknar ihop alla delar. Denna pärkänd, punkt. Alltså Matte, jag håller med dig, alltså, det är en fan katastrof alltså. Pusha till 33k då. Ja, vi får ta och göra det alltså. Fan, mina skrinjals har ju gått ner i pris alltså. Så det är lite segt. Jag vet inte vad jag ska göra med mitt lag alltså. Royce ska ju ut mot ingen mindre än Zlatan. För Zlatan är den enda spelaren som jag tycker är kul att lira med alltså. Riktigt roligt kort att köra med. Problemet är bara att han, alltså ingen på hela spelet kan skjuta ett långskott längre. Så det enda sättet att göra mål är ju bara skjuta i box typ. Frågan om man ska testa så här Royce som CDM. Bara för att få lite mer så här, jag vet inte, rörlighet, snabbhet, skott. Innan var det bara att flytta målvakten, men nu går det inte att göra mål och alla använder AI. Alla använder AI. Och alla mål man släpper in i BS och alla mål man gör i BS. Kul spel. Så anledningen till varför jag har så många matcher kvar nu är för att alltså vad heter det? För att jag orkar inte spela heller. Alltså jag satt och lirade Rocket League istället alltså. När kommer nästa tradingpodd ut tror du? Alltså grejen är, jag har ju lagt ner lite grann med trading alltså. Jag försökte ju trada lite helgen och gick plus på några, men sen så såldes ju inte några. Nu har de gått ner i pris och jag förlorade typ en... Jag gick... De här gick jag plus på kanske 20k. De här... Tror jag har gått ner alltså. Jag trodde de skulle gå upp alltså. Eller de här har gått upp. De här har gått upp. Men... De här 88 rater har gått ner typ. Så jag vet inte, jag har gått typ back på allt mitt. Så jag är inte så bra på trading just nu. Du är bästa youtubern, Kung Hugo, kärlek till dig. Ja, men är det någon ny till min kanal som vill droppa en sub så är det bara att göra det. Är rädd för nationella. Max, var inte rädd alltså, det är så här. Failar du så är det lugnt. Jag fick, för er som inte vet, jag är ju dyslexi. Så jag fick ju uppläst på vissa delar så här i ja, svenska nationella då. Men ändå så fick jag underkänt på, jag tror det var läsförståelse. Jag tror jag fick F för den. Så alltså, det gör ingenting. Men ändå fick jag så här. Men jag är ganska duktig på att prata. Så jag fick bra betyg på det. Så jag liksom vägde upp det eller vad man säger. Snart 33k. Ja men det är fint. Vi får det under streamen idag tror jag. Bara att vi är live lite tidigare idag. Så folk kan inte sluta skolan så. Men vi ska gå in och börja lira lite tänkte jag. Frågan är bara om... Nej, vi testar att köra på mitt internet. Är det så att det börjar lagga och skit så byter vi bara då. Men jag orkar inte alltså. Men vi får se. Jag kan säga så här, det är typ så här road to guld 3 alltså. Sen kör vi Rocket League. Eller någon som säger Rocket League. Rocket League är fan kul alltså. Får vi se vilket lag han har då. Ronaldinho. Ej, Ronaldinho hade varit kul att köpa in faktiskt. Bara så här, en rolig spelare.
Alla bara, vi skiter i FIFA, vi blir Rocket League streamer va. Ja för fan, spela med subs. Det hade jag faktiskt kunnat göra alltså. Rocket League är fett kul. Agüero gjorde 3 mål, blir det röd Agüero. Vi får röda Agüero, den har varit så fin alltså. Alla är så äckliga att göra inlägg med. Men grejen är alltså, jag vill ju göra en video om det här på att jag har ju, alltså det är svårt att prata om det i stream på att man vill ju så här formulera sig rätt, men det är så här, ja. Nej, jag om jag säger så här, jag tycker att spelet har blivit tråkigare för målen man släpper in är mycket jobbigare att släppa in. Innan så var de där finesskotten, jag hade inget problem att släppa in finesskott. Men nu har jag problem med att släppa in de här målen som jag släpper in liksom. Ja men vad fan, skojar du eller? 230 personer, riktigt kul att se att så många som kommer in nu efter skolan antar jag. Så är det någon ny så får ni jättegärna droppa en sub och glöm inte tumma upp. Så att vi kommer högt upp och rekommendera. Nej men sen finter har ju blivit mer avgörande nu. Så jag har ju hittat några finter som är bra men... Nej jag vet inte, jag tycker det är tråkigt alltså. Sen är det ju lite vilka man möter också. Alltså... Kommer man upp och är på den nivån du är, Matte, då blir det ju stor skillnad också. Nej, jag tycker det är skit. Alltså, det går inte att göra mål, typ, alltså. Det är så här bara man försöker passa sig eller dribbla sig in och så blir det sweaty goal, typ. Det är det enda man kan göra. Jag har halsfluss. Aj, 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 aj. Du får ta och krya på dig alltså. Hoppas det blir bättre. Men jag är ju sån. Jag lägger ju upp mycket. Eller så här, jag håller ju mycket i boll alltså. Men det är så här, jag vet inte. Nya persen har förstört spelet enligt mig alltså. Ja, yay, samma, du får göra det alltså. Jag är nyfiken. Och även om du är klar så kan jag säkert hjälpa till och finslipa några grejer. Så det blir kul att höra. Josef, tack så jättemycket för din sub. Är det så att det är någon mer ny så får ni inte glömma att droppa en sub. Så läser jag upp er också. Eller ett namn ska komma upp på skärmen i alla fall. Om alla alerts fungerar som det ska helt enkelt. Tagga en 0-0 match där då. Nej men grejen, jag har inga problem med att försvara mål alltså. Det är så här. Försvara är ganska lätt nu, men det är bara inlägg som är jobbiga alltså. Ja. När vi pratar om inlägg så är det är bara inlägg som gäller alltså. Det är så jävla tråkigt. 33k, 2 subs till. Det var 33. Ah, men ni får ta och droppa en sub så vi får 33. Ah. Jag bröt ryggen igår. Ja, jag vet inte om jag tror på det riktigt. Anna, om du gjorde det då är det jävligt tragiskt faktiskt. För bryta ryggen är ju fan farligt alltså. Nej, kom igen nu chatten. Nu droppar vi lite spammer. Nu ska vi komma igång här i matchen också.
Jag tror jag går total, eller inte total offensiv, men jag tror jag går mer offensivt direkt nu faktiskt. På att det här är, jag vet inte, jag gillar inte sånt här spel. När motståndarna, eller ja, motståndaren håller så jäkla mycket boll. Ja, men gör inte mål på den också. Jag går in och jag orkar inte. Jag tycker det är så jävla tråkigt, vi lämnar matchen. Så. Jag kommer inte vinna den här matchen för han bara slår ju massa inlägg alltså. Falk 05, tack så jättemycket för en sub. Kul. Grattis till 33k, wow. Nej, tack så mycket alla. Då har vi 12-8. Rekorddåligt. Nej, den här patchen har ju fuckat hela spelet så det är inte så här. Vi satsar på guld 3 helt enkelt. Ska försöka lyckas vinna 2 matcher av de 10 återstående alltså. Vi ska göra så här också. Vi tar ut Nakata och så tar vi in Roy som CDM och så tar vi in Färman och Dej och Ta. Så kör vi. Får vi lite mer offensiv på det. Så byter vi tränare. FIFA 19 blir snart som FIFA 18. Ja, men det är så alltså. Jag förstår inte varför folk klagade innan uppdateringen. Det enda jag tyckte var jobbigt, det var att släppa in first time för nästa mål. Det var det jag inte gillade. Men utöver det tyckte jag spelet var kul att spela. Vi måste alltså ha Bundesliga. Finns det ingen fransk eller? Fransk tränare från Bundesliga typ. Vi tar han då och gör om han till en till ska du ha. Där har vi han. Och sen sätter vi på bara Bundesliga på han. Det är nu man ska ha Zlatan. Ja, men Zlatan är kung. Han är rolig att spela med också. Det är det som är. Han gör spelet lite roligare. Bundesliga. Så. Det är bara noob som tycker att time finesse-skott är bra. Alltså nu är ju inte time finesse-skott bra. Men vad då innan? Det handlar ju om att man lärde sig hur spelet fungerade och utnyttjade allt sånt. Ja, jag tycker faktiskt att FIFA 18, alltså jag tyckte FIFA 18 var faktiskt ett ganska roligt spel, men... Nej, jag vet inte. Jonte, hur mår det? Det är bara fint med mig. Det är bara bra här. Nej, men time finesse, alltså jag förstår inte. Jag hade inget problem med att släppa in time finesse-skott. Det är det som var grejen. Det var ju bara att flytta målvakten så var det ens eget fel om man flyttade åt fel håll, liksom. Så det var ju liksom inte någonting som var att man inte kunde göra någonting åt det. Och jäklar vilken skillnad på gameplay det var den här matchen då. Känner ju direkt att det är helt annorlunda gameplay. Borta. Bra skott, El Piero. Nej, men alla gjorde ju mål på time finesse innan. Men alltså... Jag förstår inte. Alltså, det var ju ett bra sätt att göra mål på. Jag tyckte inte det var jobbigt att släppa in de målen. Men nu när man släpper bara in massa jävla nickmål och skit så var det så här. Nej, jag vet inte. Star Svante. Tack så jättemycket för en sub. Kärlek till dig alltså. Men lite den glädjen för FIFA som jag hade alltså innan. Jag tyckte alltså FIFA var kul att spela. Bam. Hoppas I tar tag i detta och patchar igen. Ja. Ja, eller ja. Kan de inte I bara, hej, rage quit. Hype. Har vi rage quit än? Fint där. Men kan inte EU bara så här kapa av spelarnas fötter då? Så att man inte kan göra mål alls. För de tar ju bort varje sätt att göra mål på liksom. Jag subbar på dig men det kommer inte upp. Aj, aj, aj. Då får du slå på ringklockan då. Får se om det blir bättre. Du.
Ja, Bendis bästa. Ja, om 2 månader. Alltså det är helt sjukt alltså. Nej men alltså helt ärligt, Bendis bästa. Nu har ju du också kört om Mikkeling. Vad tycker du? Har du blivit bättre eller sämre efter patchen? Känner allt bra? William Larsson, tjo, det är bara fint här. Jag har inte börjat streama Rocket League. Mycket bättre nu. Alltså helt ärligt, alltså, jag hade kunnat streama Rocket League alltså. Jag tycker Rocket League är kul. Och han har gjort sån här Liga SPC'er alltså. Ja, vi får se om han eller om hans ja, hans lila kort steppar upp då. Jag tyckte FIFA 19 var kul på grund av om man var bra kunde man visa det genom Time Finesse. Ja men alltså det blir ju så att alltså, alla gjorde ju Time Finesse oavsett om man var bra eller dålig. Men man kunde ju fortfarande göra mål om man var dålig. Plus att målen man släppte in var inga problem med. När blir det 24 timmar stream då? Ja, det får vi se. Nej men alltså grejen, jag hade ju velat dra ihop ett gäng. Alltså dra till Göteborg, boka någon hall eller vara hos någon. Och sen typ dra dit Baran, alltså Turks HD, Matte, eller, ja Matte var jag hade ju kunnat komma i och för sig också. Han var i Göteborg. Men just Ramiboy, The Gang helt enkelt. Bara dra dit lite folk och sen dra en 50 timmars stream. Det hade varit så jävla kul. Problemet är ju den att ska vi streama Rocket League i 50 timmar kanske inte är det roligaste. Bam! Jag säger det, det enda sättet man gör mål på, det är BS. Och så kommer jag släppa in ett BS-mål sen också. Vi har fått en swish, jag ska se om jag hinner läsa upp den innan innan matchen drar igång. Hashtag bara BS i chatten. Vi skapar en ny hashtag mot IEBA. Hashtag bara BS. För det enda sättet man kan göra mål på typ. Nej men det är så jävla jobbiga mål alltså. Sådana där mål är inte kul att göra heller alltså. Men nu när man släpper in så mycket BS-mål så tar man ju dem där liksom. Och så gör man asmycket hörnmål och sånt också. Hörnmål. Och så är det BS-mål. Och inläggsmål. Så kolla här nu, det här kommer bli mål 100%. Skoja. För det var ingen i boxen. Vi drar ett inlägg nästa gång, då kommer det bli mål. Han gillar ju skillar den här killen i alla fall. Nej! Det är nära alltså. Vilken pass ändå. Den var ju ändå risky alltså. Vincent Ekholm, tack så jättemycket för din prenumeration. Som sagt, jag tar och läser upp sen Swish i halvlek. Jag har ju sett att jag har fått den, men jag kan ju inte läsa den just nu då. Men innan Zlatan, du måste ta en bättre touch alltså. Det är bara en fråga till alla som är i chatten. Fick ni notis eller så här, om ni har slått på notisklockan, fick ni notis eller inte? Bara så här kul att veta. I och med att YouTube har fuckat det där lite ibland. Vissa streams går det asfort och vissa streams tar längre tid. Så jag vet inte om det är att IE skickade ut notiserna så här för sent typ. Men för helvete. Så. Ja men nice, det är många som fick i alla fall, så det är bra.
Notis, notis, nice, nice, nice. Så kolla om jag hinner läsa upp swishen då. Vi har 5 kronor från Emil Karlsson. Vad tycker du om Best Prime? PS-legender du. Jag har faktiskt inte testat han. Har jag inte. Så jag vet faktiskt inte. Jag har varken kört han i draft eller så har testat han i normalt. Så jag vet faktiskt inte. Ser dock ut som ett väldigt bra kort. Zlatan! Zlatan show är det. Zlatan show. Är det fint. Har vi en RQ igen då. Notiserna rullar in. Nice, nice, nice. Zlatan alltså. Fan, hur svårt ska det vara? Hur svårt ska det vara? Ibrakadabra. Vi ska ta och lägga till Emil på dagens. Men det är helt galet alltså. Det är ju bara nickmål som gäller typ. Och BS-mål och nickmål. Så. Ja, nu har vi guld 3. Ska vi fortsätta lira eller gå över till Rocket League? Nej, men vi kör väl till guld 2 antar jag. Vi får ju förlora 2 matcher till eller ja, för guld 1 eller ju inte få, men Aguero, guld hype. 14. Ja, just det, 14-8 vi ändrar inte Weekend League rekordet. Ja. Jonte lirar inte Weekend League på grund av att allt är ostabilt. Du blir straffad för det för försvara manuellt. Du missar 95% efter att ha brutit ner motståndarens försvar. Så du menar att jag ska bara köra, vad heter det? Jag ska bara gå in och lira, alltså så här, man bara låter bottarna styra typ. Jag såg någonting om det på Twitter också att folk bara kör med bottar. Eller så här. Vad heter det? Alltså när man inte styr gubbarna själv. Vad heter låten? Ja du, det är en bra fråga alltså. Pretty much. Ja, men vi får väl testa det. Jag tänker vi kan ju försöka gå för guld 2 i alla fall. Så vi kör några matcher till i alla fall. Så får vi se sen om vi går över till Rocket League. Glory, glory, Man United. Nej, City hejar vi på. Alla som är inne i min chat, ni hejar på City, bara så att ni vet. Jag kan söka på det sen, Benny Spacer. 14-8, vad händer? Ja, men... den nya patchen, alltså, vad ska jag göra? Vad fan... Jag känner också att det går inte att köra med defensiva spelare där. Alltså nu efter patchen. Man måste ha så jäkla bra offensiva kvaliteter. Kör man med någon som har typ 75 eller mindre i skott, alltså de kan ju inte göra mål alls. Det går inte. Så vi fortsätter lira lite. Och sen får vi se lite om vi går över sen. Men Weekend League, det är ändå kul att lira liksom. Liverpool. Ah, ingen Liverpool där. Så vi ska alltså försöka... Vi ska försöka oss på att... Vi ska inte försvara helt enkelt. Så vi bara... Ni ser att jag är Del Piero nu. Så nu ska vi bara så här, låta bottarna försvara. Kör karriärläge. Ej, det är sant. Hade man kunnat göra faktiskt. Men jag vet inte. Frågan om vi ska byta plats på Del Piero och Zlatan. Alltså jag gillar ändå att köra med en offensiv. Alltså typ Zlatan som är bra på huvudet. För då kommer han in i box så här efteråt. City är okej. Nej, det är fint. Det är fint. Vi tar vinsten i år. Både Premier League och Champions League.
Jäklar vad jag hoppas att det sitter går långt i Champions League alltså. Ja, det var ju exakt den finten jag ville göra. Det var inte Iniesta finten. Nu då. Offside va? Fan. Karriärläge snälla. Ja, vi får se lite. Jag vet inte. Jag är inte så sugen på det just nu. Men vi kan ju försöka. Vad gör han? Eller var det räddning? Så där långt ut höll jag ju inte. Ja, det är räddning alltså. Aj, aj, aj. Fast det är lugnt. Zlatan sätter ju den här. Nästan i alla fall. Nej, men vi kan försöka satsa på guld 2 i alla fall. Det är ändå bra. Men sätt den Mbappé. Kan inte skjuta alltså. Men nu när allting vänt jag då står de utanför. Försöker titta in att jag gör det win-win. Det står de där på kö. De vill veta vad jag gör. Alltid varit den som. Just det, jag skulle inte försvara den här. Men nu när allting vänt jag då står de utanför. Försöker titta. Vi gör så här då. Ska jag inte försvara alltså. Vi bara låter han rulla. Vi är bara någon spelare utanför. Så, tack. Men. Han får inte iväg bollen alltså. Jävla mycket press lägger den inte på mig då. Kolla på hans lag. Hur jävla mycket som helst ju. Men. Släpp ner kontrollen. Ja, vi bara låter. Varför inte försvara? Okej, det är så här att. Efter nya patchen så måste man ju ta sig in i box för att göra mål. Och då kan det vara ganska smart på att man behöver passa sig runt väldigt mycket. Och om man försvarar själv så kan man göra misstag. Så därför så testar vi att bara låta eller så här, bottarna försvara automat eller av sig självt. Bara för att se om det är bättre än att försöka försvara själv. Sen mittfältet så här kanske man kan försöka göra. Men just när de kommer framför box så är det bara att släppa kontrollen typ. Man byter spelare som man blir någon anfallare typ. Typ nu. Nu liksom släpper jag kontrollen och bara låter allt vara. Så, vinner vi tillbaka bollen. Släpper vi kontrollen igen. Det är ett sjukt spel alltså. Nej, det är bra bad news bester alltså. Vi fortsätter öva på det. Det är bara att släppa kontrollen. Ah. Lite längre ut där till Royce. Nej, vad gör du då, Sard? Nej, det här spelet är alltså de har, jag tycker verkligen att de har förstört det här spelet alltså, det är helt sjukt. Så nu är vi. Ja, nu var vi, eller där var vi en anfallare bara. Gå kanon och försvara den här matchen. Ah,
Fan, jag skulle tagit emot bollen alltså, fan. Detta spelet är gjort för noobs. Alltså grejen är alla bara, åh, det var för bara noobs innan när time finesse var. Men det var ju liksom, det var ju det som var grejen. Man var ju tvungen att vara bra för att hitta rätt lägen för att de skulle sitta. Plus att man måste skjuta när de inte styr målvakten. Visst att man gjorde mål på det, men liksom vad fan, det är ju... Jag såg inget problem med det. Ja, så första gången jag styr min försvar så gör jag... Så... Nej, första gången jag styr försvaret så släpper man in. Fan. Jag tänker inte på att jag bara ska släppa kontrollen alltså. Jag har inte ansträngt sig för att försvara. Ja, kappa. Nej, det är mitt fel alltså. Jag ska bara släppa kontrollen. Vi kollar Swish medan vi försvarar här. Fan, vilken mycket... Vi får ju mer tid att läsa chatten i alla fall. Det är helt sjukt alltså. Vi har en krona från Ville Johansson. Kingeru, mitt lag går för 250k. Nice. Nu bara försvara på här. Sen så har vi Emil Karlsson med 5 kronor. Hoppas Aguero får en form. Kung är du. Det hoppas vi alltså. Aguero lär få en form alltså. Men vad fan? Emil Karlsson i alla fall, tack så jättemycket. Jag ska ta och lägga till dina 5 kronor till. Ja, där styr jag ju också. Jag styr försvararen när jag släpper in båda gångerna. Nej, jag tycker vi lämnar den här matchen. Så tar vi nästa match bara. Vi satsar bara på guld 3 typ. Vi har ju inte mål på våra chanser då. Nej. Vill inte ge att vi ska göra mål, då skiter vi det helt enkelt. Ge väl lite kondition till dem också. Styr inte mittbackarna. Jag vet, jag ska inte det, men jag gör ju det så här på auto. Jag bara gör det liksom automatiskt. Rage, ja, oh, jäklar vad rage är alltså. Det spelar jättestor roll att jag förlorar nu. Nej, men alltså det är så här. Jag tycker att, ja just det, guld 2 menar jag. Jag menar guld 2, jag sa fel. Nej, men regel nummer 1, styr inte ditt försvar. Eller så här CDM och neråt. Regel nummer 2, styr inte din målvakt. Steg nummer 3, håll i bollen utanför box i 5 år tills du hittar en lucka in. Och sen bara slå ett inlägg och ha Zlatan i ditt lag. Där har vi de reglerna för att kunna vinna en match på FIFA. Nej, men det är så här. Jag vet fan, vi går över till Rocket League sen helt enkelt. Men frågan är om vi ska avsluta streamen då eller om vi bara kör på. Frågan är hur supporten är på Rocket League alltså. Zlatan, kom igen. Styr inte backarna var det ja. Så, nu släpper vi kontrollen. Yay, Rocket League! Den där hade ju inte jag tagit om jag hade styrt backen själv, garanterat. Ja, kom igen då! Men för helvete, alltså, vad är det för touch? Tror ni att jag tog long touch där, eller? Nej, så jävla klart att jag inte tog long touch. Varför ska han ta 5 meter touch då? När jag bara upp ett mål och slänger dit den i första stolpen. Ja, fråga EA Sports. Nej, nu ska jag inte försvara. Varför försvarar jag? Har Rocket League cross consoles? Alltså om man inte spelar online kan man köra tillsammans. Men om man ska köra online tillsammans då går det inte. Men man kan köra så här private match typ. Kan man möta varandra typ 1v1. Typ Xbox och PS4, det går. Det är ganska sjukt faktiskt. Men för helvete vilken cross. Mm.
Det är så här jag spelar FIFA, jag bara håller in den här tech-knappen. Nej, fan. Kunde gått. Kan du göra FIFA karriärläges challenge? Jag vet fan vad det är för challenge, men jag har funderat lite på karriärläge faktiskt, men jag vet inte. Shielda. Man, nu gäller det att utnyttja det tråkigaste i hela spelet. Nu bara göra det jobbigaste för motspelaren så att den blir irriterad. Geonarch. Jag vet inte fan man uttalar ditt namn, men tjo. Road to guld 2. Yes, kör vi. Jag kommer ju inte igenom hans försvar. Alltså, vi bara låter bottarna försvara som vanligt. Ah, jag mål alltså. Aj, aj, aj. Ett tips när du ska streama Rocket League sen. Kör Royal Rumble. Eller Royal Rumble. Har aldrig garvat så mycket när jag körde det där med mina kompisar. Ja, det är jävligt kul faktiskt. Nu var det länge sedan jag körde det. Men jag vet inte fan, toucherna går ju inte det de ska alltså. Den hade gått in om det hade varit innan patchen. Jopp. Varför svarar du inte? På att jag orkar inte bry mig. Nej, men för att det är bättre att inte försvara än att försvara. Och sen ska man bara försöka få hörden så man kan försöka göra mål med Zlatan. Det är taktiken. Men hur håller han den innanför då? Sjukt spel ändå alltså. Vem är din favoritspelare? Alltså jag vet, just nu har jag ingen så här favorit. Förra året var det Sané. Eller året innan där var det Sané. För 2 år sedan. Men alltså typ så här, Kevin De Bruyne, Sané. Jag gillar båda dem. Sen är ju Aguero och legend liksom. Haha, makes no sense att inte försvara. Men hej, it's just a game. It's in the game. Nej, det är helt galet alltså. Nej, men jag hoppas att EA förstår sitt misstag. Men alltså, jag förstår inte alla som säger att de gillar patchen alltså. Är det någon i chatten som gillar patchen? Alltså, jag kan säga, jag hatar den alltså. Eller kanske man ska stanna nu på guld 3 och... alltså, bara för att... bara för att man kanske får bättre röda informs alltså. Gör han mål nu så stänger vi av alltså. Tack. Vinner vi inte den här matchen så går jag över till Rocket League alltså. Dock så kommer vi stänga av streamen och så måste jag bara fixa en ny thumbnail och lite. Så vi kör som 2 streams typ. Men alltså, jag tror det är en sån här roligare att kolla på. För jag tycker FIFA, alltså erkänn alltså, FIFA är tråkigare att kolla på nu också. Efter patchen. För jag tycker själv, alltså jag kollar aldrig på streamers nu alltså. Eller den här veckan har jag inte kollat någonting på att jag tycker det är astråkigt att kolla. Spring nu Zlatan, det är bara springa Zlatan, in med dig i box. Ah, nästan. Twitter, ja, vi får kolla det lite senare sen. Men ta en bra touch, Hazard! Innan jag tar in Sterling igen, alltså. För nu spelar det ingen roll om man har 90 plus i skott. För att man kan inte göra mål ändå. Nej, vi tar in Sterling, alltså. Spring nu, Del Piero. Spring. Och sen där. Och sen första. Det är så fint! Äntligen ett mål utan nick och utan BS. Har vi.
Jonte, kan du ge tips på hur man kan tjäna lätta coins? Spela Division Rivals och Weekend League är väl det bästa tipset. Sen snipa typ, skulle jag säga. Hitta spelare som typ så här på torsdagen när det kommer Weekend League belöningar och försöka så här köpa spelarna billigare när de kommer upp liksom. Bra affär, man, kung är du. Nej! Fan! Fan också! Fan vad snyggt det hade varit då. Ballack. Nej, det skulle mitt i mål också. Fan att jag inte får till en bättre. Ja, men Zlatan sett den då. Ja, men du gör inte ett nickmål nu, tack. Upp med skiten. Så, halvlek. Vinner vi den här matchen så fortsätter vi. Vinner vi inte så hoppar vi och kör. Alltså, då går vi över till Rocket League. Du kan snabbsälja och få massa coins. Ja, du behöver inte snabbsälja spelare. Bara kolla igenom din klubb och kolla vad du har och kan sälja. Typ. Det är viktigt också. Ja, precis. Kolla igenom så här matchställ och positionsändring och kemistilar och sånt. Det är viktigt. Men, alltså, den lättaste passen av alla passar gick inte fram. Ah, jag trodde Ballack skulle komma där alltså. Fan. Ja, ah, men det här är chill. Det här har vi alltså. Det här har vi inte, skoja. Swear Rob Gamer, tack så jättemycket för din sub. King. Men Okej, en fråga chatten. En fråga. Sen när hade Rui Costa bränt den där så grovt i verkligheten om han hade lirat? Alltså va? Grattis till 33k. Tack så jättemycket, Kasper. Alltså det var gul time. Han sköt upp den till månen för fan. Ja, men liksom, hallå, vad har hänt med det här spelet alltså? Nu ska vi göra ett skill goal. Nej, det var fel fint. Fan. Har vi. Ja, men för fan, sätt den bara. Den ska bara in i nät liksom. Pogba eller Kanté? Pogba, förlängd och dribbling och pass är viktigare än försvar. Nej, sista! Fan vad snyggt det hade varit. Vi försöker göra spelet lite roligare genom att skilla alltså. Det kanske är roligare att kolla på också. Vi ska försöka göra något snyggt mål. Men, alltså sätt den bara! Hur svårt ska det vara? På riktigt.
Ja, tack. Rött kort på Kanté. Eller har inte ens Kanté, det var... Nej, det är rött! Jag bara skoja. Han får rött kort. Tack. Fint är det. 33 010 subs nu. Tack så jättemycket alla nya. Välkomna till kanalen. Ja, jag bara skoja till det lite när han fick rött där, men... Golazo i chatten av det. William och Melvin MV, tack så jättemycket för eran prenumeration. Hype i chatten nu, alltså fint där. Vi har ett mål. Nej, men du skojade helt galet alltså. Åh, oh, fan. Alltså, det skia. Philip King, tack så jättemycket för din sub. Men håll emot, Zlatan. Kom igen. Vilken jävla räddning det var från De Gea alltså. Palla inte. Haha, Baines flashback. Ska du göra Baines? Ah, nej. Baines ska inte göra. Han ser skit ut alltså. Däremot så funderar jag lite på Arnautovic. Men det får bli en annan stream. Kanske imorgon eller något. Jag vet inte. Alltså det här spelet. Liggande spel för fan. Nej, men ska vi parkera bussen då eller? Vi parkerar bussen och så kör vi bara auto defending nu. Men passa då. Passa då. Spring Mbappé, spring. Kolla, han kommer vara så jävla borta på det här. Säger du. Han kommer vara så jävla borta på det här. Kolla här. Bam. Så jag väntar till. Nej. Straff. Ja, men för helvete. Borde gjort typ 3 mål till än vad jag har på att De Gea har räddat 1 miljon skott. Sen så borde jag haft en straff där alltså. Grattis till 33k, tack så jättemycket. Hur sätter man på autodefending? Alltså det är bara så man, det är ingenting man sätter på, utan det bara finns i spelet. Så, men det enda är bara att du får inte vara någon av försvararna. Så du måste liksom stänga av så här auto, så här att, så här autoväxling eller vad fan det heter, så här med spelare. Så att den inte växlar spelare automatiskt. För det är det som kan avgöra. För så, liksom jag byter ju spelare med spaken så här. Så då byter jag till den som är högst upp. Och sen så bara försvarar spelet automatiskt åt mig. Guldet? Nej, guldet kommer inte nå alltså. Ja, men. Nej. Zlatan ska göra till mål. Zlatan ska göra till mål. In med till Zlatan nu. Zlatan! Nej. Okej, där måste ju domaren blåsa i alla fall. Har vi ett? Ja, en vinst till i alla fall. 15. Det är 2 vinster vi måste få på... Vad blir det då?
Hur många matcher är kvar? Typ 6 matcher kvar eller något. Del Piero med 2 mål. Kungen Jonte gör live. Ja, det är fint. Det är fint. Ni får inte glömma att tumma upp streamen om det så att ni gillar mina streams. Ja, det är kanske inte den roligaste streamen idag. På grund av att gameplayet är så jävla katastrof. Och det är skittråkigt att kolla på. Men vi skiter i, för jag måste ändå lira mina matcher. Är det bara jag som inte kan komma in på Ultimate Team på Xbox? Jag vet inte. Du får... är det någon som inte kommer in på Xbox i chatten så är det bara att skriva det. Prenumerera om det är ni. Show Skill Kids. Baines har bra stats, men killen är för kort. Och SPC, eller... Och är överdrivet dyr. Alonsos Europa League-kort var billigare. Sant. Och jag känner väl att Baines... Jag tycker inte Baines har så överdrivet bra... Alltså... Stats. Om man jämför Baines och till exempel Juan Fran. Jag tror det var exakt samma requirements för Juan Fran som för Baines. Och här har vi alltså 4-star finter. Vet jag dock inte för sig om Baines har eller inte. 1,81, 87 pace, 87 försvar och 83 fysik. Och det här var i början av spelet också. Så nej, jag vet inte. Baines är ingen för mig alltså. Min kompis kom inte in på PS4. Skumt. Tjo man, allt bra. Det är bara fint här, Skillkid. Så hoppas allt är bra själv. Twitter. Vi får ta och kolla det senare sen. Jag kan inte kolla det här, så här varje stream. Eller ni kan inte förvänta er att jag ska kolla varje stream. Utan vi går in och kollar lite när det kommer någon så här. Men ni kanske har lite andra typer av streams också. När jag kör lite mer med... Oana Ronaldo. Nej, men alltså när jag kör lite mer så här. Jag är mer i servrarna istället för att spela spelet. För det är det som är grejen nu, tror jag. För... spelet alltså, det... Nej, till fan alltså. Jag tror inte det är så roligt gameplay att kolla på. Ska du öppna andras Weekend League Rewards? Yes, det blir stream på torsdag. Klockan 4 tror jag. Så har du Weekend League Rewards och vill att jag ska öppna dem, så skriv till mig på Instagram. Jag kräver guld 3+. Och när ni skriver till mig så måste ni ha med vilka rewards ni får. Annars kommer jag inte öppna och svara er, så att ni vet. Så skriv med vilka rewards ni har. När kollar du Insta? Jag kommer svara er ikväll eller imorgon. Jag tror mer på imorgon. Men ja, kul att det var en jävla passning som gick fel. Ja, kul. Zlatan knockar Nainggolan. Jep. Men jobbig kille att möta alltså. Har det kommit Baines SPC? Ja, det är såhär flashback-kort är det. Så liksom, det är ändå spelet vänster, eller bästa vänsterbackar. Men det är inte värt 150k för det här kortet alltså. Inte för 5 öre. När SPC:n kom ut tänkte jag såhär, ej nice, en bra vänsterback. Och sen tänkte jag så här, vad för requirements kan det vara? Jag tänkte typ så att 284 ratade lag, så att den skulle kosta mellan 70 och 100k. Plus rewards då, som man kanske kan göra för typ 50-60. Då hade jag varit nöjd. Då hade det varit lagom pris, men 150k liksom, nej tack alltså. Däremot Arnautovic som sagt tycker jag ser intressant ut, för han kommer ju kanske få fler än forms. Då får man en 88 ratad också. Eller ja, 87 just nu, kanske blir 88 liksom. Plus han har bra stats. Mm.
Men in med den bara, snälla, jag ber. Sista passen alltså. Shit. Men åh. Jag kan, alltså jag är så jävla svårt att göra mål alltså. Det är helt galet. Cirka 150k crazy, ja. Jag betalar inte 150k för Baines liksom. Plus lite packs upp, så man kanske får tillbaka typ 20k. Men ändå, alltså 130k för det där alltså. Ma. Nu kör vi Mbappé. Straff. Mbappé, fint är det. Så viktigt. Alla går in och röstar på Lindelöf till månadens spelare. Det tycker jag alltså. Gå in på Twitter eller jag vet fan vart mer man kan rösta. Jag röstar på Twitter. Golado avit del Piero. Men Havit, kom igen nu. Kom igen chatten. Vi har 2-1 i alla fall. Golado, Havit. Ja, då finns det någon glitch. Jag vet inte riktigt. Jag hänger inte riktigt med. Jag har testat den här glitchen när man kan få vilken spelare som helst från marknaden. Jag tror inte att det finns någon sån glitch alltså. Om det är så att det finns, så spela in när du gör det. Och sen så skicka ut till mig på Twitter. Hade varit sjukt alltså. Jag vill ha den över målvakten. Tack. Let's go. Jag har också sett den. Finns tutorial på YouTube. Grejen är att YouTube är ju, det går ju fejka grejer på YouTube. Så det är inte liksom säkert att det är sant liksom. Kom igen chatten, vi har 3-1 och jag tror snälla att vi har rage quit. Det har varit så fint. När kommer Play of the Month? Det kommer på fredag. Kommer månaden spela och vi får hoppas på Lindelöf alltså. Jag ska ta och lägga till vad heter det? Jag kom på nu att jag glömde lägga in vad heter det? Swish.
dig, eller du som donerar en krona. Ville Johansson var. Så. Ingen ragequit från han, men ja. Tittade du på Manchester City mot Arsenal? Det är klart jag kollar på den matchen. Den dog ut lite dock efter 3-1, men innan det så kollade jag hela typ utan att kolla mobilen. Sen så blev det lite för mycket mobiltittande i slutet. Jag vet inte, det var ganska tråkig match i slutet faktiskt. Men det var började riktigt bra där med 1-0 och sen 1-1. Jag har en fråga. Är det Nurre på toa eller kommer han ut? Nej, han är fortfarande alltså på toan alltså. Tyvärr. Han kommer snart tror jag. Får man länka i chatten då? Ja, du kan göra det Adam. Men det, jag vet inte om det går om du länkar alltså. Jag tänkte vi kan kolla, vi kan göra så att du länkar den efter min match är klar så kan vi kolla på den tillsammans i chatten typ. Aguero tog ut husen med handen. Ja men vi skulle haft straff också. Aguero skulle haft straff där efter. Det skulle ha varit 2-0 eller vad det är. Så det jämnar ut sig. Ja men jag orkar inte, jag orkar inte. Alltså jag... Alltså kul. Ja, väldigt bra. Kul, jag älskar speed up lag alltså. Speed up lag for the win. Där borde min klubb nästa år reta alltså. Speed up lag to glory. Tack. Fan, har bytt in sån också. Jag trodde han skulle rage quitta där, så nu börjar man spela lite mindre oseriöst eller så här mer oseriöst börjar man lira, då släpper man in istället. Då också skyldiga på speed up lagen för jag kunde inte gjort någonting där men. Vi bara låter bottarna få försvara. Tack. Oj. Bra pass, Färman. Vilken division? Det här är Foot Champions. Muns! Yo. Ja, vi kör väl autodefending som vanligt. Och så gör vi så här. Vi bara dröjer ut på all tid. För det är så här FIFA fungerar. Det är så här man gör. Fan vad han pressar upp nu då. Nice bad news bästa. Jag tar och jag kollar in den där videon sen efter matchen. Nej, time waste to glory kanske man ska heta nästa år.
Jag vet inte, vi har lite för namnförslag till nästa års Ultimate Team i alla fall. Jag tror den här killen gillar min speltid, eller spelstil faktiskt. Spring nu Zlatan. Spring bara. Nej! Zlatan sätt den. Den ska bara in där i första klickan va. Rakt upp i nättaket. Vi låter väl bottarna få försvara automatiskt igen då. Och se om man kan göra mål. Det är inte så långt kvar nu, så bara kan vi få dit ett mål till så har vi matchen avklarad. Men, ja. Ah, frispark kanske va? Hepp. Springer med Mbappé, bam. Men jag orkar inte alltså. Alltså jag älskar, ja men vi måste ha med stolpskott till Glory också. Det är helt sjukt alltså. Men, ja, bra pass alltså. Riktigt bra pass från Hazard. Ja, vi tar och läser chatten snart alltså. Vi får försöka hålla det här nu bara. Bra. Kan du ge mig shoutout? Sorry, inga shoutouts. Sorry. Nu blåser vi domar, tack. Du borde heta FIFA 20 Bullshit Edition. Typ så alltså, vi har fått en swish, jag ska ta läsa upp den. Nej men alltså jag vet inte, alltså jag har ingen känsla för FIFA. Det är det som är problemet just nu. Att jag har ingen motivation för det. Ville Johansson, en krona. Kommer man behöva Lindelöf in form för Plenman? Mycket möjligt, jag vet inte. Men det är ju inte ens klart att han kommer få alltså. Time waste BS pay to win 20. Ja, mycket möjligt alltså. Time waste to glory. Eller stolpskott to glory. Eller ja, något sånt i alla fall. Vem av Fabinho och Fernandinho kommer spela bäst som CM i en 4-1-2-1-2? Jag tror Fernandinho. Däremot Fabinho är bättre som CDM tror jag.
Så det beror ju på, spelar de som CM hade jag sagt Fernandinho. Jag orkar inte lägga kondition på dem alltså. Jag ska ta in Nakata igen också. Tycker han fungerar bättre än Royce. Men en spelare jag verkligen har öppnat upp ögonen för, det är Mbappé alltså. Tycker han är riktigt bra. Men samtidigt så märker man inte lika stor skillnad på spelarna längre. Alltså typ Del Piero, alltså det man märkte skillnaden på förut på att ha en bra spelare och inte, det var att de satte skotten utanför box. Så liksom, det är det som är lite tråkigt nu, att ingen av skotten sitter. Så min önskan av EA är ju bara att ta tillbaka skott utanför box. Och sen så kan ni ta bort first time. För det är någonting jag inte gillade att släppa in. Ja, vilket lag han har. Åh, fint lag. Aj, aj, aj. Videon, just det. Aj, förlåt, jag glömde alltså. Vi får ta det efter den här. Vi kan kolla på den sen efter bara. Det är chill. Fan, jag glömde bort. Minnet alltså. Inte så bra idag alltså. Jag packar Mbappé Inform 89. Ej, nice. Hade inte du han innan eller? Eller vem har det? Det är någon av er mods i alla fall som jag vet har Mbappés högerytterkort Inform. Untradeable. Just det, jag ska byta rekordet också. Just det. Ja, mycket jag glömmer bort idag alltså. Just det, nu ska jag inte, vad heter det? Inte försvara. Han är så jävla borta alltså. Snälla, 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 snälla. Nej, men Mbappé, varför springer du bort för? Du hade ju världens yta ju. Det är jag och sen någon annan mat som alla andra tror jag. Ja, det är fint alltså. Men aj. Alltså jag, oh my god, tack. Är sjuk, men då kollar jag på dig. Ej, Malte, du får ta och krya på dig alltså. Är det så att det är någon i chatten som inte redan följer mig på Instagram, får ni jättegärna gå in och följa mig. Jag har snart 5000 följare. Så det skulle vara väl riktigt gött att bara pusha upp det till 5k liksom. Så har man det här målet avklarat. Det hade varit så fint. Men jag kan göra så också att jag läser upp alla som går in och följer mig. Kan jag göra. Så går in och följer mig på Instagram så läser jag upp dig sen efter. Likadant med Snapchat. Gå in och följer mig på Snapchat jontes_hd. Så läser jag upp er snart också. Ha den då. Nej, det går ju inte alltså. Ej, möter vi en svensk? Han heter ju, han är ju Swede där uppe va? Mycket möjligt. Jag tänkte att det kunde ju gått alltså, rakt upp i krysset.
bäst är du, Malte. Kärlek till dig alltså. Kasper länkar även till min Instagram, så du bara klickar på länken så kan ni komma in på den. Ja, det är bra. Riktigt bra pass alltså. Hazard vänder sig åt fel håll. Jag vill att han skulle vara rak mot mål så här. Jag kanske skulle skjutit eller vikt in, jag vet inte. Men det fanns ju folk på bortre stolpen och målvakterna går ju alltid ut på dem där, så jag vet inte fan. Jag vet inte tusan vad jag skulle gjort. Jag beställde på online pizza innan, så de kom till skolan. Gött. Var det dålig skolmat eller? I och för sig är de typ varje dag, men... Jag vet, när jag gick så här på låg- och mellanstadiet, då hade jag bra skolmat. Sen så hade vi riktigt dålig skolmat sen när jag gick upp till högstadiet. Fattar inte varför, hur fan tänker alla skolor bara, men vi serverar äcklig mat så att folk, så att, alltså eleverna inte kan orka med någonting i skolan. Kunde gått, men nej. Det var soppa i skolan, då jag var tvungen att käka något. Ja, jag förstår det alltså. Soppa, alltså är soppan god så kan man ändå bli mätt på det, men det är så här. Är soppan inte bra, då är det ju ripp. Men vi hade alltid så här efterrätt så här varannan torsdag också på högstadiet. Så när det var liksom soppa så fick man alltid något mer. Och så hade vi alltid sista, alltså det var alltid sista klassen. Så hade vi tur så här så fanns det massor över på efterrätten, så vi käkade alltid hur mycket som helst. Käkade som ett på typ blåbärspaj liksom. På ett annat inte var gott. Bara, det finns över massor blåbärspaj. Vi tar, lätt. Jag ska ta och läsa upp om det är någon som har följt mig på Instagram. Vi har 12 nya följare. Melle, William, Alfred, Knut Tio, Melvin, Hampus Valen, William Inad, Gabriel, Filip, Fille King, Leo Melker, Viggo och Filip Mansson. Tack så jättemycket för era follows på Instagram. Följer du inte mig på Instagram så droppa en follow dir. Så tar jag och läser upp er sen. Jag tar och läser upp Snapchat sen efter. Och jag heter Jontes _koder på Snapchat för er som inte har med det. Be right back, gör så. Jag får ta och läsa chatten sen i efter matchen bara. Eller när det blir någon. Eller vi kan göra så här, vi kör auto defending bara. Så har vi det. Jag målar alltså, fan. Skolans tanke, vi serverar mat som är nyttig och energirik så att eleverna orkar. Elevernas tanke, måste servera så jävla äcklig mat som vi inte orkar med dagen. Ja, det är fan så alltså att det är. Tom Solving, tack så jättemycket för din sub. Dagens ungdomar är så kräsna. Fast jag kan säga så här, skolmaten vi hade var inte bra alltså. Även om det var så här, det lät gott på pappret liksom, så var inte maten god alltså. För det var den restaurangen vi hade. Det var bra mat första året, minns jag.
Och sen så blev det katastrof sen alltså. Till och med lärarna ville ju inte äta alltså. Då förstår ni nivå på att... Men vad är svårt liksom? Vad fan, spagetti, kött, försås, pannkakor, köttbullar, makaroner. Vad är problemet skolan liksom? Ris och kyckling liksom. Ja men typ, liksom standardmat liksom. Bra affär man. Det var broccolisoppa en gång i veckan. Ah fy fan. Och sen fisken i skolan, det är ju fan skit alltså. Fisk i örtsås. Ja, den är gott alltså. Mums. Golazo, vi Del Piero. Åh, vet det är fint. Del Piero. Broccolisoppa är asgott. Kappa skulle jag säga till den. Skriv en etta i chatten om du inte gillar broccolisoppa, så får vi se hur många som inte gillar det. Ja men liksom, vad fan, soppa liksom, kan det inte vara typ så här tomatsoppa, potatis och purjolökssoppa, liksom så här lite normal mat liksom. Nej men skojar du eller? Sämsta touchen någonsin ju. Ja, det är en hel del alltså som inte gillar broccolisoppa och jag håller ju med alltså. Spring Del Pi. Spring. Nej, sista touchen, det var så nära ju. Fan. Min lärare brukar gå förbi eller gå till Max som ligger bredvid. Ja, det är fan smart alltså. Men vad fan? Ja. Men det är liksom inte ens lärarna gillar maten alltså, då är det ju, då är det något fel på det. Och så får man alltid ta så jäkla lite mat också. Alltså så här, det är alltid så här, ja, du får max ta så här och så här mycket, man bara, vad fan, när det väl är god mat, låt oss käka liksom. Kan ju skita i att servera mat några dagar i veckan bara för att vi ska få käka när det väl är gott liksom. Nej! Det är så nära ju. Fan. 1-1 alltså. Frågan om vi kan steppa upp. Vi behöver ett mål till. Men jag vill inte pressa upp för mycket heller alltså. För vinner vi den här då har vi ju så här, alltså vi har ju fortfarande chans på guldet, men jag tänker inte fortsätta lira för det orkar jag inte just nu alltså. Då går vi över till Rocket League. Vinner vi så går vi till Rocket League, förlorar vi så kör vi, ja vi kör tills vi vinner helt enkelt. Vi ska även kolla på den här videon också.
har något glitch. Golasso, vilket mål vi gör! Det är Zlatan Ibrahimovic! Det är så fint! Hype i chatten alltså. Vi har ett choppa en gång i veckan på vår skola. Fy fan. Det är så himla gott och nyttigt. Ja, det förstår jag att de säger alltså. Men nej, det är ett choppa nej tack alltså. Golasso, vilket mål vi gör! EA Sports, okej. Okej, här har vi ju patchat. Vi har patchat first time. Det går inte ens sätta det där om man får tid på sig, för fan. Det är inte ens gröd. Ah, kul EA. Bra patch alltså, jävla bra patch. Du patchar för alla förutom den jag möter. Ja, men det är ju svinbra ju. Fan, jag trodde jag hade vunnit matchen där. Men Färma för helvete! Oh my god. Sista anfallet nu då. Ja, jag vet inte. Alltså fan. Alltså det är så jävla sjukt. Han jobbar på EA. Mycket möjligt alltså. Alltså Stäse tycker jag inte jag säger så jäkla mycket alltså, helt ärligt. Kan man vara med på Rocket League? Det beror på hur bra det är alltså. Ja men det är så jävla tråkigt mål vi släpper in. Alltså på riktigt, alltså hade det varit en mottag emellan, då hade jag inte sagt någonting. Men det är first time finesse, jag är så emot. Och allra helst nu efter den där patchen, alltså vad fan. Hallå EA Sports, vakna liksom. Nej, vi sätter in Martinez som högerytt, eller vänsterytt menar jag. Är det så att någon är ny till kanalen får inte glömma att subba. Gå in och följ mig på Instagram så tar jag läser upp alla som följer mig på Instagram sen. Efter matchen. Och likadant med Snapchat. Gå in och följ mig på Snapchat. Jontes_KD på båda. Hörna i alla fall, har vi. Jag är hyfsat bra på Rocket League. Ja, vi får se hur bra, alltså ja, guld 1 i alla fall. Eller guld, ja, guld 3 plus i alla fall, typ. Jag är ju den platinum eller vad det heter. Typ platinum 2 är jag. Ja, men nu har vi ingen långa va. Militao är ju beast alltså. Kolla det här målet nu.
Nästan i alla fall. Grattis till 33k. Tack så jättemycket. Är det så att det är någon mer ny till kanalen, får inte glömma att subba. Tryck in den där röda prenumerera-knappen bara. Jonte, jag fick en helt sjukt bra spelare nu. Nice, nice, nice. Vi kan göra någon SBC sen kanske. Alltså han är inte dålig den här killen, men alltså jag tycker jag förtjänar vinsten efter hans jävla first time finesse liksom. Det var nästan utanför box också. Redan halvlek alltså. Tagga till, tagga till. Hej, jag är snyggt taget. Ja, men alltså, jag tycker inte Stärtsen spelade matchen riktigt. Jag tycker det har varit en jämn match. Vi har tre nya följare på Instagram. O.O. Bergqvist, Fille King, Oliver. Tack så jättemycket för era follows. Så jag kollar lite fort också på Snapchat. Melvin, Gabriel, Adam och Kullberg. Tack så jättemycket för era follows på Snapchat. Nej, vi får se till att ta det här nu alltså. Fan alltså, det jävla finesskottet alltså. Nu blir man ju irriterad på att släppa in finesskott. Det är det som är problemet. Det där skottet hade ju inte blivit sur på innan, men nu blir man ju där. Tack. Nu kör han offensivt alltså. Märker jag. Men fan. Jag trodde Kondogbia skulle gå alltså. Jag har ju inga luckor alls alltså. Han täcker allt. Vad ska jag göra liksom? Alla luckor är helt ute alltså. Kan jag få vinna någon boll eller? Tack. Sista chansen nu då innan straffläggning. Ja, det var inte riktigt dit jag ville passa, men okej. Alltså, det är inte en pass går rätt alltså. Inte en pass. Ja, och nu så försöker han få sista anfallet där. Nu blåser du domaren. Nej, jag får inte hörnan alltså. Fan. Kom igen nu chatten, nu har vi det här.
Han kommer skjuta höger första. Nej, fan mitten. Jag tänkte mitten eller höger. Är Royce bra? Han är helt okej. Men nu efter patchen har ju alla spelare blivit skit alltså. Okej. Ja, tack. Vad gör Royce? Vad gör Royce då? Alltså, fan! Ska du slängt mig? Åh, kom igen nu! Fan! Åh, fin straff alltså. Skriv höger, mitt och vänster. Så kommer jag rädda eller skjuta nästa skott åt det hållet. Ah, skjuter mycket vänster alltså. Frågan är om han fortsätter vänster nästa alltså. Jag känner mig säker på mina straffar, men jag känner mig jätteosäker på hans. Jag tror han skjuter mitten. Nej, han skjuter vänster. Åh! Jag kommer ta mitten nu då. Åh! Kiki. Så tar jag. Nej, han skjuter mitten. Alltså fan, när jag väl slänger med vänster alltså. Nej, vad fan? Skojar du eller? Jag slängde mig rätt faktiskt. Jag slängde mig rätt. Det här är helt sjukt alltså. Åh, vart ska jag skjuta då? Nej, han skjuter den alltså. Åh! Kolla nu, han kommer också skjuta höger nu. 100%. Nej, mitten. Fan, jag orkar inte förlora! På straffläggning alltså. Fan. Åh! Och så är det så jävla skitmål också. Alltså kul. Kolla på hans jävla skitmål. Kolla här. Det här är kickoff. Det här är kickoff. EA Sports har patchat finesskott. Och så kan få honom till och med göra first time finess. Jag tror det är inte ens grön. Alltså hur bra sitter inte den där då? Ja, jo men tjena morsning korsning. Tack EA. På kickoff. Jättekul mål att släppa in alltså. Riktigt kul alltså. Riktigt kul mål att släppa in faktiskt efter patchen. Åh, fan. Du har blockat mig på Snapchat utan anledning. Jag blockar bara folk som ringer mig. Så ringer du mig så blir du blockad. Och jag blockar inte folk utan anledning. Så tyvärr så måste du ha ringt mig i sådana fall. Ja, fan, då måste vi köra en till match. Fan, jag var ju sugen på Rocky League. Videon, just det, videon var det. Bödnings bästa, du hade den länken va? Skulle du kunna länka den? Jonte, hur mår du idag? Aj, alltså grejen, jag är inte sugen på att spela FIFA alltså, men jag behöver bara en vinst till för guld 2, så jag tänkte att jag spelar dit. Sexton 10 går jag. Där har vi den. Hur fan gör jag nu då? Där vi gör så här. Så. What the fuck? Vänta, jag måste kolla om jag får upp. Kan jag öppna den i 9 eller? Nej, inte så. Jag får inte upp länken alltså. För länken kommer liksom upp i mitt program, så kan jag inte kolla på den alltså. Hur fan, jag vet inte vad jag ska göra alltså. Jag får inte upp.
Du kan jag kopiera länken från den, tror jag. Jätteknepigt alltså. Där då. Kopiera länk. Så nu. Nu ska det gå, tror jag. Men jag där. Så nu kommer inte jag kunna läsa chatten, bara så att ni vet. Det här är någon video, det var någon länk till något. Hey, what's up guys? How you doing right now? Fast 7 minuter alltså. My name is Golden Tarot and today we are going with search. Jag fattar inte vad man ska göra alltså. And what you have to do right now is find 4 cards with the same position. 4 cards with the same position. Det är någon glitch som någon vill att jag skulle kolla på, för er som undrar. Is add them to transfer targets. Add to transfer targets. Add to transfer targets. Down. Go for the next. Select up, down, up, down. Go for the next. Det här up, är så jävla down, fake down. Alltså. You have... Det här tror jag inte jag på, om man säger så i alla fall. Okay guys. He's not going to reply to you if you didn't do the steps. So make sure to do all the steps that I said. Step 1, like the video. Step 2, watch the video till the end. Step 3, DM this guy on Instagram. And 4th step, comment thank you. Nej, det är fan 7 minuter, jag orkar inte kolla hela, men jag fattar inte. Men det är att man ska tydligen kunna få alltså vilken spelare som helst på marknaden typ gratis. Jag vet inte fan. I don't know. Något sånt i alla fall var det. Refreshat. Så där, nu ska jag få upp chatten. Det är garanterat. Jag tror inte på det där alltså. Funkar glitchen med Pelia? Ja, tydligen alltså, enligt någon. Men alltså, om den hade fungerat hade det ju varit värsta grejen alltså. Tydligen så måste spelet lagga för att man ska kunna buda på vilken spelare som helst. Jag har så det att man budar liksom. Jävligt skumt alltså. Ja, men det kommer säkert upp något felmeddelande sen eller någonting. När man väl har fått spelaren typ. Jag vet inte. Jag tror inte på det i alla fall. Tror inte jag. Men vi måste i alla fall få en vinst till. Alltså jävla skit vi förlorar på alltså straffläggning alltså. Vilken formation in-game? Jag kör så här in-game, gör jag. Pröva. Det kommer inte gå, alltså. Ja, den här matchen är ganska lugn. Alltså, Sancho kunde ju inte ens skjuta innan uppdateringen, så då lär han inte kunna skjuta nu, eller? Han kör off-camp på Kondogbia och Fabinho. Ja, det här borde vi ha, alltså. Ja, det är bara att fortsätta trada på liksom. Sant. Nakata CDM. Ja, jag kör Nakata CDM in-game. Eller CM också, det beror på lite. Ja, offside, fan. Andra folk tillbaka på Snap. I sådana fall får man fråga tips på... shit, vi hade bollen här. Vänta, jag ska ta läsa din kommentar snart. Ja, vi får väl testa ett finesskott om Salah kunde sätta den liksom. Jag lägger tillbaka folk på Snap, det gör jag. Men jag skriver inte med jättemånga, men det är typ så här att jag går in och kollar den, alltså skickar ni snaps till mig, alltså så här på er själva bara streaks, då svarar jag inte. Men är det så att du skriver typ i chatten bara vad tycker du om mitt lag typ, då kanske jag svarar, eller typ så här. Alltså skriver ni såna grejer, då är det större chans att jag svarar. Älskar FIFA alltså. Jag bara älskar FIFA alltså. Händer det någon mer BS-grej i den här matchen, så bara lämnar vi och så kör vi en till match. Alltså jag orkar inte. Men ja, den där skulle jag till Hazard. Jag skojar inte. Den där skulle till Hazard. Så kunde jag lägga den vidare så att jag blev helt fri.
Åh, oh, hatar det här jävla uppdateringen alltså. Såna där grejer hände inte innan alltså. Jag vet inte fan alltså. Kör Rocket League istället om du inte parar. Men jag vill få en till vinst alltså. Jag måste bara få en till vinst. Så att jag får guld 2. Det var det som var så jäkla sur på att det där jävla skitmålet i 85 minuten med Salah förra matchen liksom. Man bara hallå. Straff. Straff och rött kort domaren. Alltså. Åh, jag orkar inte alltså. Jag pallar inte. Kan man få någon liten flyt eller? Alltså det är helt sjukt. Kan ni inte bara gå in eller? Hallå? Golla då har vi det. Så ja, nu ska vi se till att göra några mål till och fixa en rage quit alltså. Felix Ilen, alltså vi får se hur jag gör. Alltså jag förstår att man kan råka ringa så, men alltså det är så här. Jag tror inte att alla råkar ringa, det är bara att det är jävligt irriterande på att när man är inloggad på Snapchaten så kommer det upp som ett vanligt samtal, så det betyder att även om jag inte är inne på Snapchat så ringer det. Så alltså jag blockar så fort det är någon som ringer. Så det, ja, det är tyvärr det jag måste hålla mig till alltså. Annars kommer min mobil dö av, alltså att det händer för mycket på så här mobilen. Vi fortsätter köra auto defending. Van Dijk är fan överallt alltså. Frågan är, gillar du den nya patchen? Ja, Bad News Bastard, du vet ju exakt vad jag vad jag tycker i alla fall. Men det tråkiga är att jag tyckte att FIFA var kul innan. Men nu efter patchen har jag tappat suget för det, för jag tycker inte det är kul att spela. Det är därför att jag spelar i fredags gjorde jag. Jag spelar i typ 2-3 matcher i lördags bara. Sen så slutade jag spela på att jag tyckte det var så jäkla tråkigt. Så jag hade stannat på Silver 1 alltså, om det var så att jag behövde lira igår. Men på att det var för länge tills idag tänkte jag, då kan vi lika gärna gå live liksom. Chol Eino, jo. Vad satsar du på att komma i weekend i? Ja, guld 3 alltså. Guld 3 alla dagar i veckan. Nej men guld 2 just nu, men ja.
Nästa vecka alltså guld 3. Silver 1 eller guld 3 beroende på. Bra affär, man King. Jag tycker Weekend är så jäkla tråkigt, det är bara det. Men rött kort då, man bara ut man. Ut man. Han ska vara ut alltså. Allt bra man, det är bara fint här nu. Hoppas att det är bra själv. Samma här. Men det tycker jag nästan alla. Alla har tröttnat på FIFA efter den nya patchen. Ja. De kan inte göra den här uppdateringen som de har gjort. Det bara ta bort, gör om, gör rätt. Eller hur gör vi? Teller sen. Bam bam. Så kommer Zlatan här. Ja, den där hade ju gått in om det var innan persen i alla fall. Det är en sak som är klar. Sen så hade det varit lite BS kanske, men ändå. Men jag förstår mig inte, men jag ger cred till EA för att de har nerfat time finesse och goalkeeper movement. Men det finns fortfarande AI defending sen det släppte. Ja, men alltså AI:n är alldeles för bra alltså. Så salty. Alltså Lucas, alltså den här nya uppdateringen, jag hatar alltså. Alltså inte för att jag har blivit så jäkla mycket sämre på spelet, men jag har tappat, alltså jag tycker det är tråkigare att spela. För jag släpper hellre in mål som är finess utanför box än att släppa in ett BS-mål i box. För man släpper in så jäkla mycket BS-mål och man... Ja, jag vet inte fan. Jag gör mycket BS-mål också i och för sig. Men alltså, det är så här... Det är tråkiga mål som händer. Det är bara jävla inlägg och sen gör mål. Nej, jag vet inte fan. Jag tycker Persson är tråkig. Hade jag tyckt FIFA var lika kul nu hade jag nog kommit guld 1 också. Men jag orkar inte. Jag tycker det är så tråkigt. Så vi satsar på silver 1 nästa vecka alltså. Så kanske vi får någon bra i röd då. Men det är definitivt min sämsta vecka sen FIFA har kommit ut alltså. Men det är också på att jag inte tycker det är kul. Och det kanske märks i streamen också så. Men vi går fan över till Rocket League sen alltså. Jag är sugen på det. Nej, men Lukas, grattis förresten till vinsten i Malmö alltså. Alltså, jag orkar inte med det här spelet alltså. Havit El Piero, det är så fint. Tack. Bara mål i box, det enda som fungerar. Japp. Saltian. Jag vet inte om Lukas gick så bra den här veckan. För vi snackade, han var inne i min stream där i fredags eller vad det var. Då sa han att han tog den här veckan lite med en nypa salt på grund av att det är nytt gameplay liksom. Vinn upp så för fan. Jag ska försöka vinna alltså. Vi parkerar bussen och kör AI defending. Mbappé! Havit första stolpen, bam, bam! Bra vinn nu. Ja, det där målet var fint dock. Det där var riktigt fint. Park the bus och AI defending. Det är fint.
Rage quit. Rage quit. Rage quit, kom igen då. Rage quit, kom igen då. Rage quit, därför fan. Vem ska man snipa? Är det vitt fan. Blir det Rocket League efter nästa vinst? Jag tror fan det. Det beror på om ni vill se det i chatten alltså. För ni märker ju på mig att jag tycker FIFA är tråkigt. Det är därför jag inte så mycket tittar inne. Men om ni tycker Rocket League inne, alltså ni som är inne nu. Liksom, om ni som är inne nu går över och kollar när jag lirar Rocket League, så har vi ändå ganska mycket tittare. Så. Ja, vi får se. Jag antar att vi kommer ju tappa tittare som inne på att vi går över Rocket League. Men samtidigt kan det vara ganska kul att bara vara live med 100 tittare också. För det blir ju mer så här. Det är lättare för er att få saker upplösa också. Men vad fan ska jag göra? Flytta målvakten mot bort och sen bara hinner han till första igen. Bra. Jag och Jonte kom nyss från backen, är i Lindvallen med klassen. Ej Hampus, nice. Hoppas ni har det bra där alltså. Det är så jävla kul att åka skidor alltså. Vi har 5 nya som har lagt till mig på Snapchat. Luca, Melle, RL9 och Pontus. Tack så jättemycket för era follows. Jag ska även ta och kolla Instagram. 2 nya följare på Instagram, Samme A och Hannes Priv. Tack så jättemycket. Jonte, kan köra Weekend League på en måndag? Ja, jag har gjort ett glitch här. Så att det är så här, min Weekend League, jag kan spela Weekend League när jag vill liksom. Så jag har hela veckorna på mig när, alltså, för att lira de här matcherna då. Så vill du veta en video på det här glitchet så, ja. Nej, men det är bara förlängt alltså. Jag vet inte fan, det var nere i typ lördags tror jag. Jag tror det är därför det är förlängt. Var det någon i chatten som gick på att det var, att jag hade glitchat spelet eller? Nej, det tror jag inte va. Men har vi, nej, vi passar tillbaka till Anja. Bra affär man. 10 timmar med buss upp. Hur lång tid ska man vara där då, Hampus? Jontes, du är min förebild. Sack, kill, kärlek till dig alltså. Tio timmar är ju en bit alltså. Jag skulle vilja åka till vad heter det? Till Romme alltså. Romme har bra backar. Vi var där i julas, men jag vill åka dit igen alltså. Älskar åka skidor. En hel vecka, ja, men då är det nice alltså. Fett kul grej att åka skidor med klassen alltså. Jag hade önskat att vi gjorde det. Vi åkte typ Bodaborg eller någonting. Det var där vi gjorde med min klass i nia. Ja, kan det bara den här matchen ta slut, eller? Bra, Färman. Han kan fortsätta skjuta utanför box, för det går inte att göra mål, liksom. Jag blev lite rädd där med speed-up-lägen, alltså, om man säger så. Det var meningen ut till Mbappé alltså, men nej.
Run! Bam! Har vi Mbappé med två mål? Vilka mål han har gjort alltså! Hype i chatten, där har vi guld 2 confirmat. Aj, vilket mål! Vilket mål! Ej, 33 lökar! Ja, det är fint, Hampus. Det är riktigt fint faktiskt. Nej, det är så fint. Mbappé, Mbappé! Ja, vad är det, någon som gillade det där målet, eller? Hype. Hur kan du vara så bra på FIFA? För jag sålde hela mitt lag och köpte Pax, fick ingenting. Nej, du ska inte öppna Pax för coins. Regel nummer uno. Om din Mbappé 88 är bra med min 89 då? Mbappé skön alltså. Vi ska gå in och kolla på målet igen alltså. Sjukt mål alltså. Bam! Det är så fint alltså. Jäkla fint mål. Alltså Zlatan alltså. Bam! Zlatan duckar för bollen. Det är inte många gånger han gör det. What the fuck, du spelar med Nakate? Ja, jag kör honom som CDM alltså. Han är king. Nej, men efter den där patchen så har ju dribblings och passningar blivit så jäkla avgörande. Och det är ju det han är bra på. Ja, vi kan dra 3 av 3. Men tyvärr alltså. Vi gör så här. Jag tänkte att vi har varit live i 2 timmar och 7 minuter. Det är faktiskt ganska lång tid. Men jag tänker så här att vi går in på Rocket League. Vi ändrar ingenting. Vi har kvar titeln, vi har kvar thumbnailen, allting. Så vi går över till Rocket League och bara lirar lite Rocket League. Så kan jag göra så att jag kanske går live ikväll. Och så kan vi köra med en tittare. Eventuellt då. Vi får göra den här speciellt ikväll i sådana fall. Vi ska gå in på Rocket League för FIFA. Så jävla tråkigt alltså. Så jag får tacka alla som har varit inne och kollat på streamen fram tills nu då på ett. Ja. Jag vill ta tacka alla som har varit inne och kollat i alla fall nu när jag lirat Weekend League. Men Kasper, vilken rank är du? Vilken rank är du, Kasper? Kan jag fråga en fråga om FIFA? Ja, det kan du väl fråga. Jag vet inte vad du ska fråga om FIFA. Rank 0. Bad news best. Alltså, Rocket League, det är fan kul alltså. Vet inte, har lirat en gång. Ja, men Kasper, då kommer du gå käpprätt alltså. Nu kommer du gå käpprätt. Ja, vi kör. Vi kör duo. Duo är det roligaste tycker jag. Kör du primetime? Jag har gjort det i början, men jag är så jävla icke allmänbildad vad man säger. Så jag kan ju inte det. Frågan är bra, det kommer att gå på stream nu. Jag har en känsla av att det kommer att vara riktigt urkass. Men vi får se. Kör FIFA. Vi har kört FIFA i 2 timmar. Så du får spola tillbaka i streamen om du vill se FIFA. Något jag har missat. Ja, du har missat. Jag kom till guld 2. Yes. Nej, men det får bli lite Rocket League nu alltså. Jag tror inte jag kommer vara live jättelång tid till. Men folk ville se Rocket League, så jag tänkte att vi kör till Rocket League. Och så att alla vet, Rocket League har man ju en medspelare. Och är det så att den medspelaren är dålig, så skyller man alltid ifrån sig, så att ni vet. Den har du, hoppas jag. Nej. Som sagt, har man en dålig medspelare så är det fan skit alltså. Alltså jag kom ganska högt i rank igår. Han skriver till och med sorry, ja, den där ska han ju ha alltså. Nej, men jag kan ju göra lite misstag ibland också, men
Bra. Aj, så missar jag den alltså. Den är bra. Fan. Bra start. Åh. Nej, man skulle inte släppt in första målet. Nej, det är bra inlägg där, men det är så här. Nej, det skulle han haft också. Det beror på lite vilka man spelar med. Det är så. Och den är bra. Ja, 2-0 i Rocket League kan man ta igen ganska fort också. Nej, och det är mål. Fan, nej, vi lämnar väl matchen då. Jaha. Teammate, what the fuck? Ja, det där var inte riktigt en fail från min del, men okej. Okay. Som sagt, man skyller ifrån sig alltid på sin motspelare. Det bara ser... ser ni vad han skriver, eller? Han skriver att alla tre mål var mitt fel. Men första ju var ju han som gjorde bort sig brutalt. Alltså. Men för helvete... Lag. Lagrinho, den har du hoppas jag. Tack. Vi tar och lämnar matchen alltså, det är ju skit. Han slår inte FIFA community dock. Nej, men alltså det är så här. Det är mycket vem man har med eller så här, sin medspelare. Igår hade jag både tur och otur. Jag vann 4 i rad. Och sen förlorade jag 4 i rad direkt efter. Jenka 10, jo. Hur mycket kostar Rocket League? Jag köpte det för 90. Det gjorde jag. Men jag vet inte, vi får se om ni gillar det. Jag tycker det är ganska kul, men lite otur med teammate första match då. Han gjorde bort sig totalt där i början alltså. Men vi får se. Det är så här, ibland kommer man med motspelare som är hur bra som helst. Och sen så möter man någon som inte är så bra. Eller är med någon som... Ja, det är så här väldigt olika. Även om man är i samma rank så kan man möta folk som är helt cass. Och möta folk som är riktigt bra. Så. Rocket League handlar om att inte göra misstag typ. Bra start alltså, riktigt bra start alltså. Jag vet inte fan vart han tar vägen, men ja, okej. Okay. Vilka nationella prov imorgon? Det var ganska många som hade det, Linus. Det handlar om att hitta samspelet, det är därför man alltid ska försöka ha, alltså, man spelar med någon som man är bra med. Som till exempel jag och Filip, alltså nu rätt. Vi kompletterar varandra svinbra. Men liksom, hallå, vilka mots- eller medspelare kör jag med ens? Den har du, bra. Han verkar vara bättre än den förra i alla fall. Valle V, tack så jättemycket för din sub. Nej, den där ska jag ha. Bajs. Åh, fan. Jag säger det, det är pressen från chatten alltså. Jag skyller på er. Nej, jag kommer helt fel alltså. Jag tar på mig målet. Det kostar, ja precis, jag köpte det för 90, det var så halva priset tror jag.
Han verkar inte vara så jävla bra heller alltså. Ut på den. För mål. Ja, ja. Det var gratis förut. Jag vet i början, alltså precis i början när de släppte det så var det gratis. Ganska sjukt faktiskt. Jonte, nästa SPC värd att göra? Jag tycker inte det alltså. Däremot Nakata, om du ska göra någon för, alltså här, för framtida Icon SPC, så får du ju den billigare. Typ om Schullit kommer den då. Har vi målet eller? Tack, det är så fint. Vill du köra? Det beror på lite vilka ranken är. Jag tänker att vi kommer köra nu i början. Eller alltså jag tänker, jag kör bara några matcher nu innan vi avslutar streamen. Alltså, för att jag var live i 2 timmar och 20 minuter. Så vi kör lite nu. Och sen så får vi se om vi kanske går live ikväll. Och då kan vi köra med tittare. Aj. Har du den eller? Nej, bajs. Jag och min kompis kör en... Dubbel slog under med 4-6 med 1-5 kvar. Så kommer jag på första bollen och passar han och nätar 2 gånger. Nej, så vinner med 7-6 då. Fint där. Ja, men Rocket League är ganska fort faktiskt här. Händer mycket på kort tid. Men jag är lite mer så här, jag är inte målgöraren egentligen, utan jag är lite mer den som assisterar. Och det är därför jag är så jävla beroende av en bra mot eller medspelare, så att liksom jag lägger in bollarna till den och sen så gör den mål typ. Kunde gått ju. Nej, vad fan, går den in eller? Nej. Fan! Vad i helvete ser jag, Emil? Ja, fan, när FIFA går skit så går man upp till Rocket League alltså. Nej, men jag tycker Rocket League är kul alltså. Sen jag har fått lite otur de här 2 matcherna med dåliga motståndare. Går bra idag alltså. Det går bra idag alltså. Vi kör en sista match alltså. Jag vill inte fucka mitt record alltså. Ja, fan, jag spelade riktigt bra igår alltså. Sen nu är det första matcherna. Jag ska spela riktigt jävla klappkast alltså. Bara lämna matchen för helvete. Jag svarar ibland. Alltså Instagram svarar ibland och Snapchat svarar ibland. Alltså det beror ju på helt på vad det är liksom. Men bara lämna för helvete. Kör en Rumble sen. Rumble kanske är roligare att kolla på dock. Men det är att jag gillar att köra... Jag gillar att köra just... alltså rankat på att det blir liksom belöning när man vinner. Men det är så jäkla olika. För vissa matcher är man med riktigt bra medspelare. Och vissa matcher är man riktigt urkast. Den här killen var bättre än den första i alla fall. Men... ja. Jag gick ner i rank där precis. Eller i division. Det finns Rumble Comp. Va? Och då har de lagt till competitive på Rumble. Det visste inte jag alltså.
Kör FIFA. Men vi har kört FIFA i 2 timmar alltså. Vi kan inte göra det nu, Elliot. Nu, snälla, bra medspelare. Nu kör vi här. What a save. Har vi. Tur vi har dock alltså. Kom igen då. Gå på den. Men för helvete. Du ser ju att jag kommer. Den har du, hoppas jag. Nej. Nej, vi har ju riktigt otur med medspelare om man säger så. Nej, den där ska jag ha dock. Jag är inte självmål, tack. Åh, ja! What a save! Men bevisa Axon i mål när man inte är typ så. Nej, men jag vet inte. Vi får se om ni gillar Rocket League. Jag tycker det är roligare att spela i alla fall. Men jag är inte så jäkla bra alltså. Det är det som är grejen. Ah, hur fan så jag säger det alltså. Fast allt är ju planerat, eller? Nej. Jag känner pressen helt enkelt från chatten, tror jag. Fan. Fick ju precis min 100 boost, så kommer han där bara. Snyggt. Bra gjort att han gick där faktiskt. Två minuter kvar. Fan. Det var inte så mycket att göra där alltså. Alltså chatten skriver ingenting om att jag inte är bra, men så här, det är bara mig själv. Jag tycker jag själv är riktigt kass idag alltså. Men det är också så, man blir uppvärmd också efter några matcher. Så ska jag komma på den sidan där boosten redan är tagen. Tack, nu kom den. Och mål då. Nice shot. Fint. Kör Fortnite. Jag kanske kan köra någon då. Fan, jag tycker FIFA är tråkigt. Vi måste hitta på något nytt alltså. Jag säger det, mina flygningar håller inte idag alltså. Rocket League är fett kul. Jag tycker det alltså. Men jag vet inte hur stor publiken är för det. Ah, men vad gör han? Vad gör han då? Ja, ah, kul. Ja,
Ja, den där kan jag fan inte ha alltså. Den kan jag inte ha. Jenka, sluta spamma. Jag läser din kommentar sen alltså. Men skriv inte samma kommentar hela tiden alltså. Jag tänker inte uttala det där namnet med Quagrella. Jag vet inte fan hur man säger det alltså. Ja, du tycker han är bra i alla fall. Ja, det är nice. Har vi ett? Tack. Snälla. Viktig. In med den här nu för fan. Alltså jag blir fuckad av vad han gör. På att för först så tänker jag ta den. Och sen så går han på den. Och då backar jag. Och så får han läget. Ja. Det var han som typ så här fake shotade mig typ. Ja, ja. Upp med skiten nu då. Kul att gå in i stream så här, eller förlora tre raden. Ah! Fan kunde gått alltså. 3 av 3 förlust. Jag tänker köra tills jag vinner alltså, annars är det ju fan meningslöst att ens börja lira. Men det var att jag vann typ 5 i rad igår precis innan jag gick och la mig. Nej, jag förlorade fan den sista jag var i. Men han var inte så jättedålig den där killen jag var med, men det var ena målet där alltså. FIFA 19 frågade jag. Ja, vi kör inte FIFA nu alltså. Vi avslutar streamen med lite Rocket League va. Vi var live med FIFA i, och var det 2 timmar och typ 10 minuter eller någonting, så kör vi sista halvtimmen nu bara med Rocket League. Ja, men jag vill köra 2v2 alltså. Jag vill ranka upp i det. Dock så går det till helvete nu så jag kanske inte ska det, men jag tycker komp 2v2 är det roligaste. Take the shot. Fan, så landade jag fel med bilen. Har du den, hoppas jag? Nej. Nej, vi skiter den där, för den där har han bakom. Den är svår alltså. Gjorde de bra. Bra inlägg och bra skott. PC eller PS4? Det är PS4. PS4. Har
Hata folk som kan den där glitch, eller inte glitch, men hur man gör för att komma snabbare på kickoffs. Nej. Ja, det är sjukt, både jag och han missar den alltså. Nej, jag puttar bort den. Jag som puttar bort den. Ja, vad ska jag göra alltså? Fan, det är 4 förluster i rad alltså. Lämna han eller? Nej, vart är han där? Alltså jag känner, alltså mina flygningar fungerar inte då alltså. Jag vet inte fan vad det är. Ja men, ja. Vi är inte direkt samspelt om man säger så. Ta den nu då, ta den nu då. Så har han den, vilken jävla räddning. Går in i stream och förlorar 4 i rad, va? Bra. Ja, så tar han min boost. Tack för den. In med den nu för helvete. Ja, det är så sjukt alltså. Problemet, eller det roliga med Rocket League är att så här, man blir inte sur på det på samma sätt som med FIFA alltså. Alltså jag känner ju det, jag har ju inte haft någon bra teammate än så länge. Alltså, det var där andra matchen var helt okej, men det är så här, inte någon över, eller någon som så här carrier. Tack. Tack, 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 vi har chans. Subgames, vi kommer köra eventuellt subgames ikväll med Fortnite. Men kom där då din lilla. Alltså jag orkar inte. Hur svårt ska det vara? Det är fan 30 sekunder kvar och du var inte i box när du skulle. Det är bara chansa alltså. Men för helvete, vad gör du? Alltså jag får panik på dåliga teammates alltså. Jag hade satt den där om man inte hade nuddat den. Nu då, kör bara. Kör bara. Snälla, jag ber, tack. Havigt. Det står för, ja jag vet, men det var att vi har kört FIFA i 2 timmar. Så skulle vi bara köra slutet nu. Så vi ska gå in och, eller vi ska avsluta sen efter den här, tänkte jag. Så, förlängning, tack. Vad gör du? Jag lirar Rocket League lite nu i slutet bara.
Den är bra. Snälla. Jo. Jag börjar komma igång nu äntligen. Så ja. Hype i chatten för äntligen en vinst. Ja, den där är svår alltså att få in, men ja, det gjorde jag bra faktiskt. Vill du spela med mig i Platinum 1? Som sagt, jag kommer avsluta streamen nu faktiskt. Vi kan raida någon kanske. Men sen ikväll om vi kör lite mer Rocket League så kan vi köra subgames. Ja, men då kör vi det senare ikväll sen bara. Ah, ja, nice att vi vann äntligen alltså. Vi kan kolla om det är så att det är någon mer live. Vi har inte så jäkla många inne dock, så jag vet inte om det är värt att raida. Ganska seg stream dock. Men jag hoppas ni som har varit inne i streamen tyckte det var kul att kolla in den i alla fall. Nej, jag ser inte att det är någon annan live så här, så vi tar och bara avslutar. Vad snackar de om? Slamme? Ja. Men i alla fall, tack så jättemycket alla som har varit inne i streamen. Ni får en fortsatt trevlig kväll, så kanske jag går live sen efter maten. Så ni får en fortsatt bra dag. Ha det bra, hej!